morgon, god morgon och välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska ni få följa med när vi ska till Stockholm. Vi har blivit inbjuden till en föreläsning, Generation Pepp. Så ja, vi ska åka till Stockholm över dagen då. Så vi åker ganska tidigt nu. Och föreläsningen börjar 10:00 i Stockholm. Men ja, ni får följa med vad vi ska göra. Jag vet inte om vi kan filma så mycket på just den föreläsningen, men vi får se. Har du på väg till Stockholm då? Var nära på att missa tåget. Ja. Jag får gå in i människor också. Ja. Ja, jag får gå in i människor också. Vagn 5. Var är den då? Framför det här tåget förstår jag inte nu. Hallå, vi är i Stockholm. Ska vi bara hitta dit vi ska då? Ja. Jag vet inte. Här är ju plattan i alla fall. Den omtalade plattan. Det är en massa frukt. Hörtaget. Ja, du köper nog tillbaka knark här, men det är väl... Ja, nu letar vi efter Volvo Studio då. Du blir helt stressad över att det är så mycket shopping. Jag vet inte var jag ska börja. Ja. Jag skulle inte tagit med dig. Vad roligt att vara framför dig. Ja, jag tänkte att du skulle tycka det var trevligt. Men nu blir det bara shopping, kan jag tänka mig. Ja. Ja, det blir kul. Ja, just det, barnen är inte med heller. De är ju i skolan, så det är bara jag och frugan som är i Stockholm här idag. Saknar dem? Ja, det gör jag. Ja, dit ska vi. Ja. Är de här... rosa träden som alla tar kort på, men de var inte så rosa idag. Nej. Rosa. Och dit in ska vi. Rosa. Volvo Studio. Vad säger du? Rosa i Kungälv. Ja, Kungälv är lite bättre tror jag. Det är lite bättre än Stockholm. Ja, det är fint väder i alla fall. Får se vad vi gör sen. Ja. Du redo? Står Carolina Klyft. Är det hon som ska hålla och prata? Ja. Får hon nu få med på en bild? Jag bor inte fram. Jag har bättre förutsättningar för våra barn och unga att göra ett aktivt och hälsosamt liv. Det var liksom det handlar om. Att vår nästa generation ska vara hälsosam, frisk, att må bra både fysiskt och psykiskt. Soliga dagen här i vår showroom. Vi är väldigt glada att få vara här. Alla mår bra och som gör oss glada. Så att ni ska få göra en liten rörelsepaus och testa på breathwork. Jag vet inte om det är någon som håller på med det. Är det det så får ni testa på någonting som ni kanske gjort innan. Men det är alltid bra. Så, jättebra. Ja, det var föreläsningen klar. Ja. Vad tyckte du? Det var intressant och ja. Kul. Direkt in på NK. Nu ska vi till Kaja. Kaja. Ja, ja. Vi tar lite Drinkland. Ja, man ska göra mobilskal. Är det man gör? Men det här... Jaha, det var inte en Drinkland. Mobilskal. Ja. Ja, vart ska vi äta nu då? Du vill inte äta på O'Larry's? Nej! För det är, aldrig. Det är sunkigt att äta den när man är i Stockholm. Och då förstod jag ett förslag att du gick in på champagnestället där då, men du är i Stockholm. Men det sa du direkt nej till också. Ja. Tar vi donken här framme då? Nej.
Frölunda-mål. Ja, det har den något här. Djurgården-målet kanske. Ja, vad blir det nu då? Jag vet inte. Nej. Så där har du en trana, Alex. En riktig city-trana. Imponerad? De bor ju annars i Afrika. Ja, de flyger hit. Så åker de tillbaka sen. Där borde vi i skolan på den båten och där utanför kungahuset. Över bron där. Okay. Där har vi slottet. Ja, vi ska gå upp här då. Där är kungsträdgården. Upp här. Ja, men jag tänkte matsalarna var där borta. Ja. Ja, vi kan gå bort lite nu. Hittade till slut. Det är några timmar. Vad tog du? Biff? Biff. Caesar. Gamla stan sen. Ja, kanske Södermalm. Vad gör man där? Vad gör man i Gamla stan? Ja, tittar. Tittar. Ja, vi får se. Det var så väldigt roligt. Det brukar bli så att... du tar någonting när du äter dem inte. Kan du visa vad vi fick i de här påsarna sen? Då ska vi ta oss till Stureplan då, nu är du ändå i Stockholm. Jag har varit där. Du har varit där? Ja, det är jag med. Frugan vill ställa sig under svampen och ta det här turistfotot. Vill du inte det? Ja, ska vi se om vi hittar då? Ja, där har vi svamporna. Ska du ta kortet nu då? Ha? Jo, nu går vi dit. Nu går vi dit. Var ska vi nu då? Jag vet inte. Ha? Jag vet inte. Sturegallerian. Ska du ta ett kort under svampen? Sturegallerian. Vill du gå in här? Får du koppa. Vände igen. Det var ingenting för dig. Det var lite för dyrt här inne. Ja. Men här har vi svampen då. Gå dit och ställ dig nu så tar jag ett kort. Kolla, alla andra tar ju kort här nu. Ja. Ja. Ska jag ta ett kort? Där har vi det. Ja, Stureplan var ingenting för oss. Är vi tillbaka? Ska vi gå tillbaka? Vart går vi då? Se vart vi hamnar. En kall cola. Mm. Kan gå in här då. Nej. Tar vi rulltrappan här, se vart vi hamnar då. Ja, våra tåg går 9:30 ikväll så att vi fördriver tiden här nu. Besöker alla platser, går igenom hela Stockholm. Går vi upp till Hötorget då. Sätter oss och tar något att dricka. Vad sa du? Kolla alla fina blommor. Kolla alla fina blommor. När har nog Hailey velat se? Tror du inte det? Låtsas kompis. Okej. Okay. Du är upp och käkar glass då. Jag tror Pernilla Wahlgren har gjort en glass där. Ja, Pernilla Wahlgren har ätit glass där. Hon har gjort en glass. Har gjort en glass. Och så frågar hon när vi kom hit, bara undrar vad Bianca håller hus. Ja, vi får se vad som finns. Jo, tror jag. Nej, så är det. Det är bara att gå in. Okej, då drar vi vidare. Ja, några timmar kvar. Vad är klockan nu då? 6:00. Klockan 6:00 och tåget går 9:30. Nu är vi på Hötorget, vad ska vi då? Åhléns. Åhléns. Sen hitta ett glassställe kanske. Glassställe? Oj, här ska vi. Då går vi till Åhléns då. Hur många har vi gått här idag? Ja, jag vet inte. 5-6 gånger kanske, fram och tillbaka. Nu får vi åka hem till Göteborg och sen till vårat härliga lilla Kungälv. Ja.
Borta bra men hemma bäst. Och nu är vi här. Vad gör de då? Ja, du kan vinna. Ska du köra eller? Hur lång kö är det? Ja, det är en ganska lång kö. Plan 4 sa hon. Barnkläder. Okej, plan 2 och plan 4. Hittar du något eller? Nej. Nej. Vart går vi nu då? Ja. Kommer en stendäcka på tåget sen i alla fall. Jag trodde vi skulle gå ut. Kom ni till plan 2? Morsdag snart. Morsdag? Ja, du är ute i min mor. Så jag får väl köpa till min mamma då. Också, eller ska jag ge pengar till Hailey som hon ska köpa då? Åh oh, gud vad fina. 100 spänn bara. Mm. Ostron. Sådana här tallrikar kan du lägga på min. Hä? Sådana tallrikar kan du lägga på min. Ja. Yes, då åker vi ner. Ja, vi kör tävlingarna. Ja. Eller robot. Se om vi vinner. En gång per kul. Ett försök per kul. Ta den där uppe då. Får trycka. Ta den där uppe då. Ja, testa nu då. Så trycker du på den gula. Ja, du vann. Ja, du vann ju. Grymt. Då går vi till Lyko då. Okej, då är vi på Lyko. Hitta någon rolig parfym till dig. Ja. Så den här vloggen blir bara en shoppingvlogg typ. Och generation pepp då. Ja. Det var otroligt. Var det inte kul? Är det för stort här? Ja, vi hittat ett mindre ställe då. Stockholm är för stort för dig. Ja. Kongare är bäst. Det är lagom. Ja. Är det sista butiken nu eller? Ja. Jag kan sätta dig där. Ja, jag sätter mig i soffan här då. Bra liten nachotallrik. Ja, då åker vi hem då. Mot Göteborg. God eller? Då är vi i GBG. Så åk hem. Så då var vi äntligen hemma. Från Stockholm. Och ja, det blev en liten vlogg med bara mig och Alexandra, frugan. När vi var i Stockholm på Generation Pepp och lyssnade. Det var faktiskt väldigt intressant faktiskt. Och man har ju hört de här frågorna innan. Men nu fick man en bredare syn på det. Så att det var intressant faktiskt. Och där var ju också prins Daniel och pratade. Carolina Klyft. Anders Hansen. Och Alex, vad hette han? PT. Mårten, va?
Mårten, ja. Så det var intressant. Och så fick man en liten goodiebag med sig. Och då fick man med den här. Boxbollen. Den ska jag testa. Och så fick vi gå runt där en bra stund innan vi skulle med tåget hem. Men nu är vi hemma och ja, det var allt för denna vloggen. Och glöm inte att prenumerera på kanalen och likea klippet. Lägg en liten kommentar så ses vi i nästa video. Ciao, ciao!